Jag vet att jag har sagt att vi inte ska vara tillbaka förrän den 16 augusti. Men jag måste ju ändå göra en liten instickare här. Eftersom vi firar idag. Ja, det gör vi. För jag har tagit körkort! Ja! Tack för all pepp och alla glada tillrop från er fantastiska fina tittare och de som läser bloggen och hejar på mig på Instagram. Det är verkligen många som har engagerat sig i mitt körkortstagande. Det har nog gjort sitt till, tror jag. Jag tror det. Det har funnits väldigt mycket positiv energi kring detta. Och jag passar på att göra lite reklam för min körskola. Jag är inte sponsrad. Jag bara tycker att de har gjort ett väldigt bra jobb med mig. Det är körkortsfabriken i Haninge. Tack så mycket för att ni har hjälpt mig att ta körkort. Ni är fan fantastiska. Men puss på alla tittarna. Vi ses snart. Vi kommer ju snart tillbaka, precis som jag har sagt. Hej då!